Hej på alla bloggläsare och YouTube-följare. I dagens videoinlägg så tänkte jag besvara 5 frågor som jag har valt ut, som ni har ställt oavsett om det har varit på bloggen eller på YouTube, men främst är det YouTube. Och vi kör igång, och som ni kanske ser så har mina naglar rykt allihopa förutom den här. Och till min hjälp så kommer jag ha med min skitmobil, min iPhone. Och som ni kanske vet så har jag lyckats låsa min mobil, så därav att jag använder den här snuskisen. Men förhoppningsvis kan App Store hjälpa mig så fort jag kontaktar dem, för att jag glömmer bort saker hela tiden. Ja, hur som helst, nu kör vi igång. Vad heter ditt redigeringsprogram? Och redigeringsprogrammet jag använder mig för mina vloggar, mina olika videoklipp, heter Wondershare Video Editor. Jag tror det heter så, eller uttalas så. Men jag skriver en liten länk här nedanför så ni ändå får veta. Och det är det videoprogrammet jag använder mig av, och jag tycker det funkar superbra. Det kostar lite att investera i, men jag tror inte det var mer än bara några hundra lappar, så det är ganska värt. Och det är många andra youtubers som har liknande program, och det är väl kanske en mer lågstandardprogram, men ändå ett bra program tycker jag. Och jag är väldigt glad att jag har investerat i detta, så att det kan man rekommendera, det är superbra. Så ja, det heter Wondershare Video Editor, tror jag vill säga, men ja, det är det jag använder. Är det ditt äkta hår eller löshår? I sådana fall, vad heter märket? Och of course, det är extension. Och jag kan berätta att ungefär här så är ju mitt riktiga hår. För er som inte följer mina vloggar eller min blogg konstant eller så, kan jag berätta att ni har ju sett att var mitt riktiga hår slutar, men jag tror det är ungefär här någonstans. Och resten är ju extension. Även i och för sig sätter man ju löshåret över allt eftersom, typ som en trappa, enkelt att förklara. Men som sagt, det är extension. Och märket jag använder mig av är Rapunzel Sweden, och jag tycker deras löshår är helt fabulous. Sen finns det givetvis olika märken, men jag tycker Rapunzel funkar bäst, och dessutom är de en av mina sponsorer, så det är lite därför jag också använder dem. Så Rapunzel Sweden är mitt löshår gjort av eller kommer ifrån, och jag tycker det funkar superbra. Vad är din hund för hundras? Och min hund är en liten söt papillon som betyder fjäril på franska. Och jag har gjort ett videolägg innan med henne och besvarat lite olika frågor kring just hennes ras. Och anledningen till att hon är kortårig, det är som inte vet, så åker hon på salonger och blir klippt. Men det är som sagt inte enligt rasstandard alls femmare. Utan hon ska ha sin fluffiga päls, men jag tycker hon är mycket sötare, lite naken. Och nu är hon jättefluffig, så hon ska ha snart åka till frisören igen och få sin liten kur. Och nu ska jag släppa ner den, hon tycker studionappen är jätteobehaglig, eller hur? Så hon är en papillon. Hur kontaktar man dig på bästa möjliga sätt? Och det enklaste och bästa möjliga sättet enligt mig idag, det är väl egentligen genom min mail. Och den heter mollysvarg@live.se. Och det är om det gäller sponsoring, det är inom TS, om det är bara skriva snällt eller jag vet inte, you name it. Det är i alla fall den mailen, och den svarar genom min padda. Och så jag kollar alltid varje kväll. Sen är jag superdålig på att svara, men det vet många av er om. Och jag ber 1000 gånger ursäkt, men som sagt, att det är inte alltid jag hinner. Och nu som när det varit som det varit med allting. Och vad heter det? Med flytten och allt sånt där, tjotahejsan. Så har det varit lite speciellt nu. Men nu ska videosarna upp som vanligt, och jag ska kunna gå och i lugn och ro och kunna svara på all er bloggläsare som faktiskt har tid. Både skriva kommentarer och lämnar mail eller meddelanden, och sänder dem på Facebook, bloggen eller om det är på YouTube. Så ja, hold on, be strong. Skulle du kunna tänka dig gå ut på dejt med någon av dina bloggläsare eller YouTube-följare? Och svaret är, jag vet inte riktigt. Det skulle nog känns väldigt konstigt om jag var medveten om att de följer mig på bloggen eller YouTube. Alltså det är väl en sak man får reda på allt eftersom, men kontakta med mig på bloggen eller så och be om en träff genom det. Det hade bara känt allmänt weird. Så hellre att sådana fall att man inte säger någonting eller så. Och det är många som har gjort det under krogen, till exempel, som kommer fram. De går inte direkt in på bloggen, utan de pratar lite och sen så kommer fram allt efter dem. Allt eftersom. Och det tycker jag är superbra, för det, då behöver inte jag tänka mer på mer än nödvändigt att de vet mer än nödvändigt, utan då kan jag bara köpa mitt race och sen så får jag reda på, och det är bara plus i kanten tycker jag, att man sköter det snyggt och städat. Men som sagt, inte om jag är medveten om, eller inte om personen i fråga kontaktar mig på bloggen, till exempel genom min mail, som jag har till bloggen, då skulle jag nog tyvärr inte tacka ja. Men annars så kanske jag hade gjort det.
Men vi får se. Man ska ha alla dörrar öppna, har jag hört. Då så var dessa 5 frågor avklarade. Och jag hoppas att ni gillar videonlägget. Och har ni fler frågor så tar jag upp i nästa. Vi kan stöpa det till frågestund. Så får ni ta hand om er, så hörs vi mer en annan dag. Och just det, innan jag glömmer bort. Nu när jag spelar in det här är det alltså, nu ska jag säga, torsdag. Och igår, eller idag, den 10:e, så kom nämligen Frida-tidningen ut där jag blev intervjuad. Så om ni är sugna på att läsa den så gå och köp den. Den hittar ni på antingen ICA Kvantum, Konsum eller någon annan butik, matbutik. Så om ni vill läsa den så finns den på någon av de affärerna. Och den heter Frida, som sagt, tidningen. Och ja, det var allt för mig. Så hörs vi med en onda, så får ni ta hand om er.